ska hälsa välkomna idag till vår finissage för Ung Svensk Form 2017 på Form Science Center i Malmö. Och idag speciellt har vi bjudit in Hilda Nilsson att berätta mer om sitt arbete och outtömliga energi för att driva sitt forskningsarbete och studie i digital coiling, machine and material. Så det ser jag väldigt mycket fram emot att höra mer kring. Varsågod Hilda. Tack! Ja, jag är Hilda då. Jag är ingenjör och har arbetat besatt med 3D-print i nästan 3 år nu. Jag gör mitt examensarbete just nu på Konstakademins designskola i Köpenhamn. Och det här är liksom delar ur det pågående forskningsarbetet som jag håller på med. Där jag printar ovanpå stöpta objekt. Det som grundar sig i tanken i att de här maskinerna inte nödvändigtvis behöver liksom få bort hantverket eller det unika liksom, som kan komma ur hantverket, utan det bara är ännu en teknik i våra verktygslådor som keramiker. Och ja, jag har liksom exempel här på där jag liksom började med olika materialförsök där man bara printar exakt samma fil, men med olika material eller olika så här lertyper, och då får man väldigt olika resultat beroende på liksom hur löst materialet är, hur mycket chamott det är i och andra saker. Hur kom du in i 3D-printarvärlden? Liksom? Hur bara du upptäckte den grejen? Liksom? Alltså det var framförallt min lärare på skolan som jobbat med det mycket själv. Det finns en, alltså jag tror man ska säga typ urfaden av 3D-printad keramik, en keramiker som heter Jonathan Keefe som byggde den första printern som fungerade till keramik, och han var på vår skola och hjälpte oss bygga en maskin. Och sen efter det så var jag bara liksom besatt. Så. Ja, och så ska du vidare ut i världen. Förhoppningsvis. Ja. Men delar av dina verk kommer visas i Shanghai? Ja, i mitten av maj. Ja, så det är en teknik och ett material som finns stort intresse för, märker man. Ja, alltså, ja, jag hoppas det. Jag tycker att man ska vara förskrämd av att det skulle liksom ta bort någonting ur liksom materialet eller hantverket, utan det liksom är... Det bara bygger på. Det bygger på, och det känns som att varje verk blir sin unika skulptur. Precis. Och... Ja, det är ju näst intill omöjligt skulle jag säga. För mig i alla fall att printa exakt samma objekt 2 gånger. De blir alltid olika. Ja. Så det är ju spännande i sig. Verkligen. Väldigt spännande. Fantastiskt fint. Tack. Tusen tack Hilda. Tack.